Hej på er! I det här avsnittet så ska jag prata en del om hur man kan anpassa sitt spel med vänsterhanden eller helt enkelt den hand som rör sig här på greppbrädan. Snacka en del om både ackordspel och hur man kan flytta olika ackordsgrepp längs olika stränggrupper för att få ett litet antingen öppnare och briljantare sound eller rundare och varmare eller någonstans däremellan. Detta då för att passa in i olika musikaliska sammanhang. Vi kommer också prata om lite mer soloinriktade tekniker såsom bends och vibraton, hammer-ons och pull-offs och slides. Och jag kommer ge en del tips om hur man kan öka både sitt medvetande och sin kontroll över de här detaljerna och finesserna som man kan addera till sitt spel. Häng med! Första exemplet som vi ska gå igenom här är ackordspel. Och vi kommer gå mellan ett G och ett C med ett sånt här litet riff. Om jag flyttar upp det så här. Till nästa stränggrupp. Ganska svårt att nå just där högst upp. Antagligen så hör ni att det blir lite rundare och dovare och varmare. Lite mer odistinkt ju högre upp man går. Och det som jag skulle påstå är användningsområdet för det här, det är att säg att det är en ganska maxad refräng där det är många andra instrument med. Då kanske man behöver det här för att kliva igenom. Jag spelar ganska hårt med plektrumet. Medan om det är ett lite softare stick eller introlåt så kanske det här är mer lämpat. Notera att jag höll plektrumet i princip på samma ställe här hela tiden över micken för att inte det skulle påverka för mycket. Så beroende då på om man har som här bara 3 ospunna strängar eller här där det är 3 spunna strängar. Det är väldigt stor skillnad. Eller då med en mix. Eller. Så experimentera lite med det där. Det är dels ett bra sätt såklart att lära sig hitta på greppen, men också att försöka anpassa sig till olika musikaliska situationer. Okej, vi går över till lite mer soloanpassade tekniker här. Kommer lite grundläggande tips för er som kanske har hållit på ett tag men känner att ni behöver ännu en push för att få lite mer kontroll. Vi ska snacka om bends till att börja med. Så länge man inte måste göra en bend med pekfingret, som såklart är möjligt, så rekommenderar jag alltid att man ska ta hjälp av ett eller flera stödfingrar bakom det. Säg att vi ska bända med ringfinger till exempel. Det där är ganska svårt och tungt. Och jag har genom många år tänkt så här att lägger man 2 fingrar bakom så får de ligga kvar på varsitt band bakom. Å andra sidan, eller det ger support och stöd och styrka liksom. Men jag såg en video i början på pandemin med en amerikansk gitarrist som heter Tom Bukovac som sa att om man ändå ska använda fingrarna ihop så bör de ligga intill varandra snarare än lite separerade längs samma sträng. Så jag tycker, efter att ha experimenterat med det här, att den här approachen där de verkligen ligger intill varandra, ser ni, inget mellanrum, ger ännu mer stöd och kraft jämfört med det där. Samma sak gäller om man skulle bända någonting med lillfingret, att man lägger alla 4 bakom sig. Nu samlas de i princip inom 2 band här. Men det där ger ännu mer kraft jämfört med det här. Sen är fingrarna ihop jämfört med sådär. En stark rekommendation där. Sen angående det här med att bända så har man inte så mycket alternativ på E-strängarna. Där måste man bända in mot mitten på greppbrädan. Samma sak vad gäller att göra vibrato där. Men på alla andra strängar så har man ett litet val. Det går att bända lite uppåt på A-strängen och lite neråt på B-strängen. Det är inte mycket, det går, men man kan göra vibrato. Till exempel. Men det går ju också att göra
ut åt sidorna. Så jag skulle säga så här att jag brukar använda vibrato neråt på B-strängen, alltså ner mot golvet. När jag ska göra ett lite lugnare, mer subtilt vibrato. För om jag börjar göra mer aggressivt, det finns en risk att jag gör det för brett och halkar av greppen så här, det låter inte så fint. Om jag ska göra mer aggressivt, då brukar jag göra uppåt mot taket istället. Och på de två mittersta strängarna, då, G och D, där gör jag oftast vibrato neråt mot golvet. För jag anser att rent fysiskt så har vi människor mer kraft att dra någonting mot oss eller neråt jämfört med att trycka någonting från oss eller trycka någonting uppåt. Liksom. Så där tycker jag att man får mer kontroll och kraft och göra neråt mot golvet. Och det är väldigt viktigt med vibratorna att de är jämna i tempot så att det inte låter, men också i djupet så att det inte blir så här. Det låter det lite sjösjukt liksom. Så öva ordentligt på det. Och det är väldigt snyggt att kunna göra ett subtilt vibrato som inte är så brett, långsamt, men också om man spelar lite rockigare grejer kanske göra eller betydligt snabbare ibland. Det ger en del intensitet till musiken, helt klart. Och vi ska snacka hammer-ons och pull-offs, som ju alltså är det gitarristiska sättet att spela legato, som är italienska för sammanflätat eller sammanbindande, så att tonen ska ringa ihop så mycket som möjligt utan att man får höra en massa anslag. Utan till exempel. Och jag har nog också tänkt genom många år att en hammer-on måste man få så mycket kraft i som möjligt. Man ska trycka till strängen väldigt hårt för att det ska bli en bra ton. Men jag har insett med åren att det handlar mer om att man måste trycka dit sitt finger ganska snabbt. Det behöver inte vara så hårt. För oavsett om jag trycker hårt, är det lite för långsamt så hinner jag dämpa strängens vibration så att det inte blir någon extra ton. Hörrni, det spelar ingen roll om jag trycker hårt nu. Men, så det är viktigt att när man väl bestämmer sig för att trycka ner strängen att det sker väldigt snabbt. Så istället för att öva på att göra hårt, så där och ta mycket kraft, sen är jag överdriven den här rörelsen. Så det är bättre att öva på att hålla sig väldigt nära och bara låta fingret falla ner väldigt snabbt. Det behöver man inte göra jättehårt. Det kräver såklart mycket övning det här också, men det där kommer bli bättre än det här i det långa loppet. Och ett tips vad gäller pull-offs är att det också måste ske ganska fort. För man måste ju dra strängen lite neråt. Det borde egentligen heta pull down kan jag tycka. För att man måste liksom, man kan inte bara pull off, dra bort. Då blir det inte så mycket som man drar lite neråt. Men gör man det lite för långsamt så är det en risk att man hör att strängen kanske bänds lite ner. Hör ni? Så om det där sker snabbare, att man släpper verkligen strängen ordentligt fort, så hör man liksom inte att strängen eventuellt går lite ur pitch. Lyssna här. Jämför med. Och det krävs inte heller så jättehårt det här, bara att det sker liksom snabbt och distinkt. Och då kan man sätta ihop såna här långa fraser med utan att det behöver vara så många anslag. Det blir lite mer mjukt och flytande spel liksom. Vi snackar en del också om slides. Jag brukar skilja på några olika typer av slides. Antingen så är det en legato-slide där båda tonerna har ett viktigt rytmiskt värde. Det kan vara till exempel så här. Hör ni att de här jämfört med där den första egentligen blir bara som en liten antydan och en liten utsmyckning av den andra. Jämfört med det. Jag ska spela ett litet lick här och visa några varianter. Säg att båda är bara en utsmyckningsslide. Nu gör jag 2 slides här. Säg att jag ändrar den första till en legato-slide. Eller den andra till en legato-slide. Eller båda till legato-slides.
Men det blir ganska stor skillnad. Ingen legato-slide. Eller båda legato-slider. Eller då mixar emellan. Eller det är ganska stor skillnad. Jämför en till grej, ännu enklare lick här. Som från C-moll-penta. Ingen slide alls. Här kommer en utsmyckningsslide. Eller en legato-slide. Där båda har ett tydligt rytmiskt värde, i det här fallet en triol. Om man tänker 1, 2, 3, 4. Eller där är mer bara jämför med samma sak kan man ju göra med bends. Och att välja de här med omsorg beroende på vad man vill ha för rytmiska betoningar och hur mycket flyt man vill ha i spelet kan verkligen göra att det känns som att man spelar med mer medvetenhet och helt enkelt en riktning i sitt spel. Så hoppas att ni kan ta med er det här. Glöm inte att likea videon och följ Studios YouTube-sida. Vi ses! Ciao!